Kommer du på dig den där svarta t-shirten på dig när vi kör? Ja, men nej, jag kommer byta om till. Hallå! Alltså, jag hade ingen aning vad jag skulle ge för present, så jag skrev ut den här gubben från TV4. Ja, men du behöver inte ha någon present. Ni måste hänga, om inte ni hänger upp den blir jag jävligt besviken. Som Bengt Magnusson. Så, gratis, happy gratis, happy birthday, is wonderful. Ja, så är det. Välkomna till Överbordet med Tom och Petter. Vi har med oss supergäster idag. Filip Dikman, Gunilla Persson, välkomna. Thank you, tack så mycket. Dikman. Säg vad ni vill. Dikman, kukman, jag bryr mig inte. Filip. Wow. Det finns ladies in the room. Ursäkta, snälla, förlåt. Förlåt, jag ber om ursäkt. Jag har dålig etikett. Vad har ni för relation till varandra innan? Du känner ju... Vi är totalt främlingar. Men jag har suttit här ett par minuter. Och då känns det redan som om man känner honom. Man känner goda vibes, god energy. Klicka den. Och du har gjort en liten som grej som den. Visar klicka att den. Han har supertalang. Pow! Vilket bra. Jag uppskattar. Pow. Ja, verkligen. Talang. Vem får så fina ord av Gunilla? Vem? Det var, Petter fick väldigt fina ord innan. Jag fick verkligen det. Gunilla sa att jag såg ut som Brad Pitt. Ja, vi ser nu som Brad Pitt. Det ser ni väl? Det är ju en yngre version. Om du tittar på när det var 80-talet när han var snyggt. Ung. Så han såg ut som du. Aldrig ställa ner glaset före damen. Åh, jag lärde mig av Gunilla. Nu. Så. Nu kan du ställa ner. Verkligen skillnad. Du är uppvuxen i Skåne. Ja. Hur var skolan? Var du rolig i skolan? Alltså, var en grejen är att först gick jag i en klass. Först bodde vi typ på en förort tills jag var 8 år. Sen flyttade vi till ett villaområde. Mm-hmm. Så jag var typ, där alla har varit invandrare så har vi varit enda invandrarna. Eller jag är inte ens invandrare, jag är född i Sverige. Men typ en blattegård och sen ett svenskt område, så att säga. Ja. Och då, när jag flyttade till den svenska klassen, då använde jag humor som ett sätt för att bli accepterad. Okay. Mm. Men när jag blev äldre så märkte jag typ att, hur ska jag säga, det var en väldigt segregerad stad. Mm. Där typ, det var många fördomar mot vissa med invandrarbakgrund. Mm. Så där typ blev humor mitt sätt att typ... ska jag säga, jag kände typ många såg mig som ett hot, typ och här kommer den farliga invandrarkillen typ. Men du, var det enklare för dig att bli accepterad när du bodde i svenskbyn hellre än vad du kallar det för? Alltså, blatte. Vad är det? Blatte? Ja. Vad är det? Det är en det är ett smeknamn för invandrare. Ja. Ett öknamn. Liksom. Ja, det låter inte som någon smeknamn. Nej, det är inte ett öknamn. Så blir du mer accepterad när du bodde i svenskbyn? Till en början, nej. Nej. Från början inte alls. Då var jag mött med mycket, rasism. Mm. Men idag är det typ 50-50. Jag känner ingen skillnad. Jag känner inte att jag är mer accepterad i en förort än vad jag är i en svenskt område. Typ. Mm. Men i den staden handlade det mycket mer om fördomar. Typ, i det finare området fanns inte så många invandrare. Mm. Och det var mycket kriminalitet i staden också. Mm. Så typ, jag kände att många såg mig som typ en potentiell gärningsman. Så om jag då presterade bra i skolan så typ, vissa lärare kunde inte acceptera. Typ, nej, du måste ha fuskat, det här kan inte ha varit ditt. Vad hemskt. Det var hemskt att de trodde så. Och då fick jag lära mig att typ, komedi och skådespeleri med mitt sätt. Och typ, om du är läraren... Ja. Så här. Mm. Och jag hade en tjejkusin i min klass. Mm. Hon blev inte mött med lika mycket rasism, för tjejer har typ, de ser inte ut som ett lika stort hot, skulle jag säga. Nej. Så jag märkte att när hon pratade med läraren var hon mer karismatisk och typ hade bättre kroppsspråk eller typ var mer charmig. Mm. Så om jag först, det här är lilla Filip, typ hej läraren, hej hej, heter Filip, hej hej. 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 Då var det typ, okej, vem är han? Typ, han ser inte smart ut, han har mjukiskläder, var försiktig med honom. Men om jag gick in i klassen och bara, hej hej, jag heter Filip, trevligt att råkas och typ... Ja. Det var, för mig var det skådespeleri, för det kom inte naturligt. Ja. Det har också lett in dig till att du vill bli jurist då, för att systemet... Exakt, så att jag kände inte att någon... Alltså jag kände mig inte accepterad av det svenska samhället, det gjorde jag inte på den tiden, eller i den staden. Och då umgicks jag ju mer med kanske mer typ... Jag hade bara typ en annan invandrarkille i klassen, han var lite mer kriminell så att säga. Mm. Och om jag umgicks med honom, då var det vissa lärare som kände att du kan inte umgås med honom och ha bra betyg, det går inte. Och då försökte de straffa mig på ett sätt. Mm. Och där kände jag mig typ, oj, alla är emot mig. Jag kan inte göra något. Jag får inte bli arg. Och då kände jag typ,
ett behov av att försvara mig själv, vilket ledde till att jag ville bli advokat. För jag kände att jag måste försvara mig själv, för ingen annan försvarar mig. Men Gunilla, vi pratade lite om din skolgång. Hur var din skolgång? Ja. Min skolgång var bra. Jag växte upp i Högsjö som ligger utanför Vingåker. Det är i Södermanlands län. Det ligger mellan Katrineholm och Örebro. Jag var född i Norrköping. Så vi hade en lägenhet i Norrköping i tidig ålder. Så när jag väl gick ut först Högsjöskolan, det gick ju bara upp till klass 6. Så gick jag till Vidåkerskolan i Vingåker till klass 9. Och sen så flyttade jag naturligt till Norrköping. Och tog studenten där. Jag gick på humanistisk halvklassisk linje, för jag älskar språk. Je parle français, je parle espagnol. Du också pratar franska. Så att jag, och sen läste jag latin, vilket var total waste of time. Jag rekommenderar inte att läsa latin, för det var så. It was a language as dead can be. Men vad var det för person i klassen? Jag ska ha alkoholen. Var du en skådis? Ja, absolut. Jag var skådespelare från när jag föddes. Jag ville alltid agera och gjorde enmansteater. Anna Maria Lenngren, porträtten. Det är en stor roll som jag gjorde själv. Och uppträdde på Folkets hus i 40 graders feber. En gång, därför jag ville liksom, the show must go on, no matter what. Och jag hade ju då lite erfarenhet redan när jag kom till gymnasiet, där jag fick spela alla huvudroller. Men du gick ju i Dallas på teaterskola. Ja. Nej, jag gick i New York på Stella Adler. Stella Adler. Jag hade Stella Adler själv som min lärarinna. Och det var ju big times. Alltså. Hon är ju liksom en legend inom teatervärlden. Ja, verkligen. Och hon satt där jättesjuk och hostade i varje andetag och var otroligt döende. Men hon höll klassen ändå. Ja. Och jag gick upp och spelade, vi fick ju olika scener då, så jag gick upp och spelade Fröken Julie, den här mest dramatiska scenen innan hon tar livet av sig. Och Stella Adler som var bara full av kritik till alla, satte alldeles stum och sa så här: "This you have done many times before." Telemundo 1 presenta. Los Persons. ¿Quién es? ¿Quién es? ¿Eres tú, Peter? Sí. ¡Siéntate! Me... Porque tú sabes tus reglas. Porque María. Vienes a las 2 de la mañana. ¡Es una desgracia! María. ¡No! Yo estaba llorando toda la noche. Yo no puedo oír nada, María. Mis ojos son totalmente ciega. Ahora es por causa de ti. Yo he estado como Gunilla, loca, porque yo no sabía dónde estaba. Gunilla, todos los días, ¿cómo estás? Es Pedro. ¿Niño? No. Mis ojos no puedo saber quién es él. ¿Quién es él entonces? She's crackers, we're so crackers. Un bocadillo con queso y jamón, por favor. ¡Loca! ¡Cuánto, oh. Cuánto! ¡Adiós, amigos! ¿De quién es usted? ¿Quién es? ¿Quién es? ¡Eres María! It's crackers, it's María. Latina America. Je suis Santiago de María Madre Ava Amir Arias. Je suis Crown. Él, ¿quién es? Bueno, pues. Je suis Crown. Crown, ¿sabes? Crown. Je suis Crown. Vale, Crown. Vale. Sí. Je suis Crown. Página 22. Vete de aquí. No tienes nada que hacer en nuestra casa. Es out. Vete de aquí. Es out. Vete de aquí. Ay. Vete de aquí. Vete de aquí. Madre, Gunilla. Oh, Dios mío, yo pensaba que estaba en la noche, a las 2 de la mañana, y estaba como loca de inquietud, de preocupación por mi hijo.
det finns något som heter byxmyndig. Ja, det blir man när man är 15. Om jag vet rätt så är det att... Om finns det någonting som heter byxmyndig? Ja, då kan du börja sex. Nej, inte. Du, får ha, du kan ha sex som 13-åring tror jag till och med. Men du får inte ha sex med någon som är över 15 år. Nej, men två barn kan ha sex med varandra. Jag vet inte hur för det är med de är typ 15 små... år är de faktiskt bara barn. Ja, men typ 2-14 år... Det var inte många år sedan hon lekte med dockor. Men 2-15-åringar får ha sex med varandra, det är jag helt säker på. Det är bara att en 14-åring får inte ha sex med någon som är över 15 år. Men efter att du har kommit över den 15-årsgränsen, eller 16 år, så får du ha sex med typ en 50-åring om du vill. När du är över 16 år? Ja, när du är 15-16 år så från och med den åldern får du ha sex med vem som helst. Vilket är hemskt. Men... För Erika är 15 och jag skulle ju aldrig tolerera det. Oj, nej. Så du kan känna igen dig i det? Polis på henne. Du tycker det är rätt. Det behövs i dagens absolut. Samhälle. Absolut. Alltså, jag vill att hon ska vara definitivt virgin tills hon fyller 18. Och hellre upp i 20-årsåldern. Alltså, absolut inget... inga konstigheter när hon är minderårig. För det är ju olagligt ju. Och om min dotter skulle göra något sånt, jag skulle liksom bli totalt förtvivlad. Är det olagligt i USA? Det är inte olagligt. Inte om det är två 15-åringar eller två 16-åringar eller två 18-åringar. Jo, det är olagligt under 18 år. Vad är det? Ja. Nej. Och det är olagligt i Amerika att dricka alkohol om du är under 21. Ja, det vet jag. Jag tycker absolut att de ska hålla på sin innocence och sin oskyldighet så länge som möjligt. För man har ju ett långt liv att vara vuxen på. Mm. Men, är det men menar du att sex tar bort oskyldigheten? Ja, jag tycker inte man ska vara sexuellt aktiv i yngre tonåringen. Har ni tidigare erfarenheter av... Jag var sen, men jag hade nog velat vara tidig, tror jag. Ja. Det var inte riktigt mitt val. Inga kommentarer. Jag var kort och fet. Jag fick inte så mycket damer. Kort och fet? Ja. Du, Brad Pitt? Hur ändrade du utseende då? Det bara hände, eller? Plastkirurgi. Nej, det tror jag inte. Nej, jag fick faktiskt hormonsprutor i stjärten. Testosteron. Skojar du? Nej, det är sant. Stämmer. Ja, och då började jag växa. Oj. Det är alltid ett alternativ. Hur gammal var du när du fick de här sprutorna? Jag tror att jag var 18 kanske, 17-18, något sånt. Du var nästan vuxen? Ja. Mm. Och du var alldeles för kort och rund och allting? Ja, exakt. Kort, extremt rund, nästan helt symmetriskt rund. Har du bilder på när du var liten eller? Nej, jag har faktiskt inte det. Du har ju liksom en perfect smile, du har ju liksom skådespelarluck. Oj. Det får vara här. Jag sitter inte och flörtar, jag bara liksom... Nej, men det var otroligt gulligt. Hur kom du ur det där? Fick du en girlfriend när du blev snygg? Eller? Ja, alltså jag minns, jag kanske hade min första kyss när jag var 15 någonting. Vilket var? Ja, men någonstans där. Men det var, och sen så gick det kanske 2 år eller någonting. Och då var det, jag tror att jag fick, det var mer så här kompis-puss typ. Mm. Men fast alltså, jag tog det som du, att det var riktigt när så. Du fick dina testosteron-sprutor. Var det på riktigt? Ja, i rumpan. Alltså så här, i skinkan. Varför tar man, varför? Därför att man inte får hångla för att man är liten och kort. Kan vi få upp en bild på dig? Det kan vi fixa i grafik. Ja. Nej, men alltså du ville väl ha en girlfriend. När fick du en girlfriend då? Min första fick jag när jag var 18. Mm. Och då var du snygg? Ja, eller jag var inte så kort i alla fall längre. Jag tror att jag slutade växa för ungefär 3 veckor sedan. Va? Nej, men typ. Hur gammal är du? 24. Du borde ha växt om mig då, tycker jag. Tar du fortfarande testosteron? Nej, tyvärr inte. Nej. Jag hade velat se vad som skulle kunna hända. Du äter hästfoder. Hur lång är du? Får jag se på dig? 1,83 är jag. Han är lång. Turn around. Yes, bitch. Slay. Oh, shit. You're like perfect. Slay, honey. Synd att jag inte är 20 år yngre. Ja, eller jag är 20 år heller. Ja, då hade du varit kortchock igen. Ja, det är bara på väg ner nu. Ja. Ja. Gunilla, apropå modellandet och så... Har du haft många liksom friare, många män som har velat vara din? Om jag var 20 år äldre hade jag friat utan tvekan. Ja, det har jag haft. Jag hade friat väldigt, utan tvekan om jag var 20 år äldre. Åh, vad härligt. Men har du liksom suttit och kunnat välja vem du vill? Ja, och jag har valt fel. Du ångrar några val? Ja, jag har ångrat mina val. Vilka val är det då? Nej, men jag har ju valt fel. Annars hade jag väl suttit och varit gift med någon. Annars hade du inte varit här kanske. Jo, det kanske jag också har varit, men kanske inte. Man vet aldrig. Nej. Så att... Ibland är det väl kanske meningen att man inte ska vara gift, men jag kommer att gifta mig. Ja. Mm. Dejtar du nu?
Nej, men jag kommer att göra väldigt snart. Vet du vad? Jag tycker jättesynd om starka, självständiga kvinnor, för ni har svårt för att hitta en man som kan hantera er. Absolut. That's right on. Spot on. Du är väldigt smart. Har du några liksom... Det är faktiskt sanning. Man är mera ensam som någon som jag än någon som kanske är mindre... Mindre intelligenta och svagare tjejer. Är det någon liksom som vi skulle veta vem det är som du ångrar att du har sagt nej till? Ja, Lasse Hallström. Och det har jag ju sagt officiellt överallt. Men det är den, det är guldkornet. Ja. Förlåt, men vem är Lasse? Lasse Hallström, filmregissören. Han är gift med Lena Olin idag. I am about that life. Jag har ingen aning. Ja, han var i New York och vi var ute och gjorde allt möjligt. Jasså? Men ni dejtade ett tag? Ja, alltså vi var ju intima, om man säger. Jasså? Mm. Ni kysstes kanske? Ja, det gör man väl. Har du någon kontakt med Lasse? Nej. När träffade du honom senast? Massor av år sedan. Mm. Ja. Jag har inte träffat honom sedan. Vi inte hade någon mer med varandra att göra. Mm. Det var ju liksom hur tog det slut? 90-talet. Ja. Det var innan han ens hade träffat Lena Olin. Mm. Ja, men så jag har lyssnat på EMDs julskiva. Välkommen hem. Välkommen hem, ja precis. Den är jävligt bra. Den är bra. Jag såg dem faktiskt utanför Kopvinsta, Vällingby, 2008. Liten scen. Ja. Men publiken var helt... Vild. Ja, det var drag längst fram i hörnet. Ett gäng mammor. Ja, mycket tjattrande där. Pratade högt. Ja. Aj. Ja, svårt att höra. Men alltså, julglögg hos det är ju Torkel. Ja, Torkel har ju ett gäng nyskilda väninnor. Snygg. De är väldigt trevliga. Trevliga, ja. Tyvärr har ju alla ganska svår IBS. IBS, du vet. Aj, jag bajar innan jag kommer då. Ja, bra, för det brukar bli ganska lång kö där. Ja, bra. Ja. Och du! Jag tar med mig plattan. Jävla kille. Ja. Gunilla Persson. Jag eskorterar henne. Jag tar Gunilla Persson. Vad är det som ni ångrar mest om ni har någonting som ni har gjort? En ganska bred fråga så ni får välja. Min är jättedeep. Jag vet inte om jag ska dela med den. Ja, men jättegärna. Om du känner att du är redo och vill. Jag ångrar att jag inte fick någon att skratta som idag har gått bort. Aha. Som jag lovade att jag skulle få henne, jag skulle lova att få henne att skratta när hon var i sjukhuset. Mm. Ah. Men då skämdes jag för att typ skicka bilder och videor. Mm. Och jag lovade henne att göra det. Och hennes mamma typ bad mig om att göra det. Mm. Och hon var ung och hon gick bort. Och jag kan inte göra det idag. Mm. Det var jättedip, jag förstörde hela stället. Nej, men det var jättefint. Det är det enda, jag ångrar inget annat. Ah. För jag känner typ man lär sig av misstag. Mm. Mm. Det är det enda jag faktiskt ångrar. Mm, för där så känner jag typ, komedin har ju ofta utnyttjat av typ egoistiska skäl, typ att komma undan en situation eller som i skolan som jag berättade. Men det var en situation där jag borde utnyttja den för att få någon annan om och bättre. Mm. Jag var rätt så ung då, men vilket jag inte gjorde. Så det är det enda jag verkligen ångrar. Känner du också press att leverera och vara en persona? Ja. Alltid. Jag känner alltid en press på mig själv att överträffa mig själv. Att jag måste vara bättre hela tiden. Ja. Mm. Det, jag tolererar inte att jag inte är bättre. Mm. Eller åtminstone lika bra. Och det är vinnarmentaliteten är det som du berättade om. Ja, det kan vara bra. Ja. Men det kan vara bra och dåligt. Men har du någonting som du ångrar mer än... Ja, alla människor har vi väl någonting som vi ångrar. Mm. Jag önskar att jag hade tagit med mig min pappa till Amerika. Han hade benmärgscancer. Mm. Och här i Sverige så låter man ju gamla människor dö. Mm. Men hade jag tagit med honom till USA så kan det ha funnits en chans att han kunde ha fått en benmärgsoperation. Mm. Och byta benmärgen helt enkelt. Jag träffade en... tjej som vars man är den typen av cancerläkare. Och han hade, säger jag, men han har, det var rutin i USA att göra såna här typer av operationer. Mm. Det är därför jag avskyr Sverige och avskyr den svenska sjukvården. Mm. Därför de sa att pappa var för gammal. Men han var inte för gammal, han var 78 år, skulle fylla 79. Mm-hmm. Man har ju många år kvar att leva om man är frisk. Ja, verkligen. Men mamma har ju levt från, jag tog ut henne från ålderdomshemmet
vid 85 års ålder och nu är hon 91. Så jag har alltså nästan i 7 års tid gjort så att hon har överlevt. Mm. För i Sverige hade hon varit stendöd för länge sedan. Vi har ju, från en sak till en annan, vi har ett par frågor som sitter under bordet. Nej, och farligt. Det är inte vi som har skrivit om utan redaktionen. Redaktionen. Och det är ett nytt grepp. Vi vet inte vad frågan är. Nej, vi vet inte vad frågan är. Vi kommer ställa frågorna. Ja. Alltså, jag känner mig typ halvt berusad. Det är mitt tredje. Och det är väl det som var målet då för exakt. Oss fram tills det här. Okej, Filip, vi börjar med dig. Vad var din värsta fördom om Gunilla innan oj, vi träffades idag? Oj, värsta fördom. Mm. Kan kanske inte hade någon. Jag trodde att hon skulle inte ha förståelse för vad jag gör. Aha. Mm. Vad du gör? Ja, men typ min komedi. Jag trodde hon skulle vara dömande. Mm-hmm. Trodde du det? Nej. Det är typ det värsta. Jag hade inte så många dåliga fördomar om dig. Ja. Men jag trodde att Gunilla skulle vara mer dramatisk. Så jag antar att tv-programmen har lyckats manipulera mig lite. Men jag tror att jag är dramatisk. Nej. Nej, men jag tycker du är jätte typ laid back. Ja. Men du kan ändå föra en konversation. Ja. Men herregud. Tror jag. Ja, men precis, men jag kan hålla med lite det här med att alltså att du är mycket mer down to earth än vad det visar i ja. Men det är väl för att det är väl naturligt att man klipper mer. Ja, det är det jag liksom menar. Det är den värsta fördomen jag hade inte fattat med något. Nej, exakt. Då har vi Gunilla så här. Vem av mig och Petter skulle fungera bäst som en toyboy? Oj, oj, oj. Brad Pitt. Brad Pitt, yes, bitch. Yes, Brad Pitt, bitch. Det var ju givet. Jag tycker om Gosling också. Jag kan ta dig. Jag tycker om Gosling också. Mellan Gosling och Brad Pitt föredrar jag liksom riktiga karaktärerna. Mm. Föredrar jag Brad Pitt. Ja, men det gör jag också. Gör du? Ja, det gör jag också. Det är därför jag ja, men du har ju Gosling och du är Pitt. Så, sorry, I crushed you. You crushed my heart. Tusen tack för att ni ville vara med. Det här har varit superkul. Verkligen. Underbart roligt att ha er här. Tack så mycket. Tack. Tack. Då är vi klara. Vi är klara med den. Skönt. Då säger vi det. Filip. Då säger vi det. Ja. Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att dela och likea klippet och prenumerera på kanalen. Ja. Det kommer ett nytt avsnitt nästa vecka med två fantastiska gäster. Titta på det. Gör det. Återgå. Jag gjorde inget. Nej.